We're already starting to see the impacts, and it's a monster. We're seeing strong wind gusts, possibly over 30 miles per hour, and you can just see how incredible the surf has gotten much stronger. Vi blev tillsagda just i morse att vi skulle evakuera och vi hade en timme på oss att samla ihop allt vi skulle behöva. Hundratals amerikaner har flytt undan orkanen Matthew, som fått myndigheterna att utfärda stormvarningar från Florida till Georgia och South Carolina. Stormen har lämnat hundratals utan ström i Florida, där den nådde kusten under fredagen. Orkanen har redan slagit till mot Haiti, Dominikanska republiken, Kuba och Bahamas, och över 800 personer har dött enligt Reuters. President Barack Obama har utfärdat undantagstillstånd i Florida, Georgia och i South Carolina. Och han uppmanar alla att följa myndigheternas riktlinjer. So pay attention to what your local officials are telling you. If they tell you to evacuate, you need to get out of there and move to higher ground. I delstaterna som stormvarningarna rör har skolor stängts, sjukhus evakuerats och hundratals flyg ställts in. Svenske Sam Rock bor i Savannah i Georgia och han är en av dem som evakuerades under torsdagen. Just nu, det känns ju tryggt att vara här, men det är lite oroligt med det som kommer hända i Savannah senare idag. Vi har blivit tillsagda att det kommer bli 6-9 feet med vatten. Och många av mina kompisar bor i ganska gamla hus som kommer förmodligen inte vara i toppskick när de kommer tillbaka.